Det är skönt. Vi har snackat med Knutsen och Forsman ett tag nu. De har varit intresserade, jag har varit intresserad. Så det är skönt att det egentligen är klart. Att pappren är påskrivna och så. Tillbaks till moderklubben. Ja, det är skönt. Det har varit sex säsonger och så där i Sirius. Mycket lärorikt och det är skönt att det har märkts i moderklubben och på annat sätt ställen. Vilka är dina styrkor som målvakt? Den är svår, men jag är en vinnarskalle, snackar mycket, stor, jag är lång, har bra räckvidd och mitt reflexspel är ganska bra. Vad ska du bidra med? Energi. Jag börjar ju som sagt på bänken, så mitt mål är att kunna bidra med mycket energi och glädje till laget som spelar och göra så att vi vinner matchen från bänken och så. Som du säger, det är tufft att konkurrera med en landslagsmålvakt. Ja, jo men precis, men det är lärorikt. Det är en utmaning. Jag ser det som en utmaning och Klintsten har gjort det väldigt bra och jag ser fram emot att boxas lite med han i ringen och så. Vad ska du själv utveckla? Det är svårt att säga, men flyttningar, mitt positionsspel ska jag försöka förbättra. Klintsten är ju bra på det, så han kanske kan lägga in ett gott tips och sånt. Blir bra att träna med de bästa? Jo, självklart. Det är landslagsspelare. Men det är bra skott. Det kommer vara bra nivå för mig att kunna utvecklas i. Bra utrymme att utvecklas i. Men först en tuff säsong på Ultimate Performance? Ja, jag måste höja min fysiska del ganska mycket tror jag. Jag har legat i soffan för länge nu efter innebandet i SM. Så det blir kul. Så det blir toppform i höst? Förhoppningsvis, ja. Jag hoppas på det. Ska göra mitt bästa i alla fall.